I lektion 2 ska vi gå igenom grunderna för hur man hanterar och navigerar i en iPad. Mycket av det man gör bygger ju på gester. Det vill säga så att man för ett finger på skärmen, man knackar eller klickar på en app för att öppna den. Och man kan använda sig av flera fingrar för att göra olika funktioner. Vill jag till exempel öppna en app som webbläsaren här, så klickar jag på Safari här en gång och får upp en webbsida här som i detta fallet är MTM:s webbsida. Det finns två olika lägen för att hålla iPaden på, och det är i stående läge och man kan även hålla den i horisontellt läge. Och just på en webbsida kan det vara mycket mer behagligt och användbart att ha den i horisontellt läge. Det här gäller även många andra appar, att det horisontella läget är det mest praktiska och användbara. Som jag nämnde i introduktionen här kring hemknappen, så har ju den funktionen att om jag trycker en gång på hemknappen här, så är jag tillbaka till hemskärmen. Trycker jag två gånger på hemknappen, så får jag upp de apparna som jag har startat en gång och som jag redan har uppe. Exempelvis har jag ju inställningar här som jag kan gå in till igen. Vill jag tillbaka till hemskärmen, trycker jag en gång på hemknappen. Vi fortsätter med hemknappen igen och trycker två gånger. Och så växlar jag till internetsidan igen här. Just på internet så finns det då möjlighet att förstora upp texten. Att läsa en webbsida på en telefon eller en iPad kan ju vara ganska liten text. Med två fingrar som jag spretar utåt kan jag förstora upp den här texten väldigt kraftigt, som ni ser här. Och sedan om jag drar med ett finger från höger till vänster, förflyttar jag mig i texten. Och drar jag fingret uppifrån och ner, så flyttar jag mig upp här. Och om jag nu tar två fingrar och drar ihop dem, så kan jag då minska texten igen till normal. Vi går tillbaka till hemskärmen igen genom att trycka en gång på hemknappen. Och så tänkte jag att vi skulle titta på ytterligare saker man kan göra under inställningar här. Och under allmänt. Där har man någonting som heter autolås. Det betyder alltså att jag kan ställa in antal minuter fram tills iPaden går ner i viloläge och släcker skärmen. Det finns också någonting som heter lösenkodlås. Där kan jag ange en kod för att väcka upp iPaden, och för att komma till hemskärmen så måste jag ange den här koden. Nästa är begränsningar. Och under begränsningar här då, så kan jag begränsa hur iPaden ska användas. Jag kan till exempel begränsa internet, att man inte kan använda internet. Jag kan begränsa att man inte får använda kameran, och jag kan begränsa så att man inte kan radera program. Jag går tillbaka här, klickar på allmänt här uppe
Och det här med sidoknappen med om man vill ha ljud på eller av eller rotation, vilket man låser med den här knappen, har vi ju redan gått igenom. Men nästa här då, som heter multitask-gester, är något vi ska komma in på nu. Det här med multitask-gester bygger ju på att man använder 4 eller 5 fingrar för att göra olika funktioner. Om vi går tillbaka till hemskärmen här, och så tar jag 4 fingrar och drar uppifrån och ner, och får då fram den här listan med de apparna jag har igång. Jag väljer webbsidan här och kommer ut på denna. Istället för att använda mig av hemknappen här, så kan jag använda mig av 5 fingrar och nypa ihop med den. Och så kommer jag ut till hemskärmen. Jag tar 5 fingrar och drar nerifrån och upp, och får upp den här listan igen med de apparna som jag har öppet. Jag startar internet här igen och med 4 fingrar drar ifrån höger till vänster, så kan jag bläddra bland de här 3 apparna som jag hade uppe. Och drar jag från vänster till höger, så bläddrar jag tillbaka till de här. Så det här är ju ett mycket smidigare sätt att bläddra bland de appar man redan har uppe. Och jag kniper igen med 5 fingrar och kommer ut till hemskärmen. Till sist i den här lektionen tänkte jag visa vad som händer när iPaden har gått i viloläge. Då blir det ju svart, och sen får man upp den här bilden. Då drar man i den här lilla regeln här för att låsa upp skärmen. Och allra sist i lektionen tänkte jag ge ett litet tips som kan vara bra under utbildningen här, och det är att man precis som i en dator kan ta en, vad man kallar en skärmdump. Det är alltså att man tar en bild av hur det ser ut på skärmen. Och det gör man genom att hålla inne hemknappen samtidigt som man trycker på och av-knappen. Då blinkar det till. Så har jag tagit en bild här. Då går jag in under appen bilder här. Trycker en gång på den. Och får då fram den bilden jag har tagit. Och den ser ut så här.